What is good guys? Och välkomna till ännu en vlogg. Och det är en... Ja, just det. Det är en fredag den 13 idag. Och jag ska ner och träna nu. Kör lite ben och mage. Och ja, det här är bara det jag kommer med. Min favorittröja faktiskt. När jag gillar att träna. Min Nike-tröja som jag köpte i USA. Ja, mina gamla Fanna-brallor. Och sen det coolaste, eller det bästa är nu. Man måste ju se bra ut på gymmet också. Det är en viktig sak. Så, mina flywires. Och det coola, eller jag vet inte om det är, för jag köpte mig på Nike Outlet. Men sen att, jag ska säga, ja. Klart man har Nikes andra här. Kolla, där Nikes. Mina flywires. Så här ska ju Nike-märket sitta. Det är mina Air. Men här sitter jag till helt andra hållet. Så jag har ingen riktig aning om det är meningen eller inte. Men ja, de är sköna och de passar. Och de är perfekt på gymmet. Så vad mer kan man önska. Sådär, kom på att jag måste hämta upp biljetter. Från, som Becka beställt till imorgon. Så ska bara se, jag tänkte överköra först. Sådär. Ta nästa också. Ja. Sådär. Jo, som sagt, jag ska hämta upp biljetter som Becka har beställt. Ja, biobiljetter till imorgon. Och vi ska kolla på 50 Shades of Grey. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska tycka, men jag har hört ja, blandade recensioner om det. Så vi får se. Får väl gå in där nollställ bara. Och ja, avgör själv vad jag tycker. Men sagt, ska jag hämta upp dem nu och sen ska jag gymma. För annars blir det satans liv om jag missar det, och det vill jag inte göra. Men vi ses vid bion. Sådär, är vi bio nu, så är vi bara gå in och hämta de här biljetterna. Hej, ska jag hämta upp biljetterna till någon? Sådär, då har man hämtat upp biljetterna och ja, det blev lite små problem, men jag vet inte varför. Hon sa, jag sa ju så, jag ska hämta upp biljetter för imorgon. Och sen hon bara, det finns inte. Jag bara, va? Vi har ju beställt. Vi har, alltså Becka har beställt. Så det ska ju finnas. Men ja, sen är väl, när vi väl, sen bara, så kolla upp där. Hon bara, jaha, för imorgon? Ja, det var det. Så jag hade en liten halvpanik där ett tag. Men det såg good in the hood now. Så nu ska jag åka och träna. Och bara slappna av vad man kan göra. Man kallar det och slappna av på gymmet. Men i alla fall, mot Friskis. Sådär, då är man ju Friskis. Vi får se om jag filmar någonting där inne eller om ni får träffas efter träningen. Let's go! Sådär, så är jag hemma från gymmet nu och jag körde lite ben. Jag körde inte stenåt idag för att jag kände när jag körde utfallsteg att det gjorde ont i vänster knä. Så man måste lyssna på sin kropp. För säger ni ifrån så är det bara, alltså då är det bara att sluta. Får jag köra något annat. Men det är skillnad på att känna, alltså om man verkligen har ont. Och inte om man kör ett set riktigt hårt så verkligen ger ont i musklerna för att det är jobbigt för muskeln. Inte för att det är ont om man säger så. Så till alla er som kan klaga på att det är ont att träna. Och det finns två skillnader på ont. Men i alla fall, just nu sitter jag och pratar med, ja jag är så jävla dragit själv hemma. Så sitter jag och pratar med Siri. Och ja, nej jag tänkte ni kan väl vara med mig när jag pratar lite. Se om hon svarar, det är alltid lika roligt. Siri, do you want to hang out with me tonight? I try to be satisfied with what I have. Jeez. Siri, do you want to hang out with me or not? I have everything I need in the cloud. Oh, shoot. Denied. Sådär. So. Siri, I want pizza. I can help you find restaurants if you turn on location services. What pizza restaurant do you recommend? I can help you find restaurants if you turn on location. What do you recommend? I can help you find restaurants if you turn on location. Oh Jesus. Go to location services setting. Siri, do you have a family? It's just you and me, Carl. Oh. So lovely. Do you like me? I'm your assistant and your friend too. Yay! I got a friend.
I like you, Siri. Got it. Herregud, det är ganska kul. Det är bra för att få riktigt sköna svar. Siri, do you have a girlfriend or boyfriend? I have you. That's enough family for me. No. I love you, Siri. You are the wind beneath my wings. Oh. Damn. Jesus. Siri, do you like to exercise? I'd rather not say, Carl. Oh, förlåt mig. Jesus. Okej. Okay. Sådär. Då är jag, ja, tagit bara chilla ikväll. Sitter och spelar lite FIFA och Madden och kollar YouTube. Och ni kommer säga, ja Kalle, du har samma kläder på som du hade i nästa klipp. Du sa att du skulle duscha. Hell yeah, det ska jag. Men jag har inte orkat friheten. Bara, gör den här fan jag vill. Jag tänkte faktiskt göra det nu. Redigera upp den här vloggen. Och sen skicka ut den i den vida världen. Oh, det lät bra. Men i alla fall, nu tillbaka till seriösa. Imorgon är det alla hjärtas dag. Då ska jag hänga med Becka i Västerås. Vi ska gå och shoppa lite. Vi har fått massa pengar nu när jag fyllt år och i julas. Så fick jag pengar av släkt och så. Så det är massa pengar där ska brännas på kläder. Nummer ett, kläder. Och sen, alltså, vet jag inte vad jag ska använda den till. Men i alla fall, sen ska vi gå på, nej, vi ska till Beckas mormor och käka middag heter det. Det är det man äter efter lunch, va? Det är på kvällen där, middag. Och sen ska vi gå på bio och se 50 Shades of Grey. Det är intressant, som sagt. Ja, nej, jag vet inte riktigt vad som händer med. Bara chilla och ta det lugnt. Sådär, då har jag duschat också. Så nu luktar jag gott och är fräsch. Så nu ska jag nog spela kanske lite FIFA. Redigera upp blogg. Och sen är det bara dags att sova. För 20:10 ska jag vara hos Becka imorgon. För 10 går tåget till Västerås. Så det imorgon kommer bli riktigt roligt. Så jag ser fram emot det. Så jag hoppas att ni är med mig imorgon också. Och checkar in vloggen då. Men har du varit med ända till slutet på den här vloggen, tryck tummen upp. Och ge mig lite feedback på bra eller dåliga grejer som, ja, videon innehåller. Så jag vet om hur jag kan förbättra mig. För det är det jag verkligen vill. Jag vill få det så bra som möjligt. Så att det är, ja, sevärt om man säger så. Det är roligt för er att se. Och ja, det ger mig mer, ja, vet du det, självförtroende. Så jag vet vad ni tycker om och vad som ni inte tycker om. Men i alla fall, nu säger vi då, like, big subscribe, and big CJ signing out. Peace. Cut.